Hej och välkomna ska det vara till ett helt nytt avsnitt här på min kanal idag, gott folk. Hej softies. Tjena! Tjena, jag är tjosan. Tjosan. Idag blir det lite ett lugnare avsnitt. Det är inget kämpa för vinst per se, utan det är mer att göra challenges. Ja, nu ska vi se. Haha! Fiskarna sjöng tillbaka. Det gjorde de, ja. Ja, det var en Var det där du? Nej. Jag är retail. Jag tänkte jag skulle ta... Det är ett spöke här. Ja. Jag tänkte jag skulle se ifall jag kan snika mig in i retail och få den checkpointen, så att säga. Aha. Ja, för... Undrar hur långt det måste gå. Där fick jag den. Man ska till Lonely Lodge nu, vet du. Ja. Efter man har varit i retail. Har du vapen och så? För det har ju inte jag. Ja, det är därför jag dödade den precis. Ja, ah, nice. Ah, GG. Ja. Shootgund. Han kom med spöke. Stängde av spöket precis framför fiskarna. Och jag var 2 meter bakom. Ja, det är ju så. Det är ju nya challenges nu, så alla gör ju dem typ. Ja, det är något jättemärkligt ljud här. Jag vet inte om det är fler folk här eller vad det är som låter. Jag har inte hört det där ljudet förut, men det är något konstigt ljud i alla fall. Vart då? I... Ja, här det jag är. Nej, men du! Det här. Det är de nya portalerna! Va? Ja, jag kommer till dig fan. Så ska visa vad det är. Jag pausar här och så återkommer jag när jag kommer till dig. Så där, då var jag nere här utan softies dock. Softies skittade. Så här ser portalerna ut. De är längst ner i under där. Och om du poppar in i en sån här portal, poop! Så kommer du in till de här olika de olika stugorna i Wailing. Du vet att det är... Ja. Fan, det är ju en massa kister här ju. Där nere? Ja, så man kan hoppa till alla stugorna supersnabbt via de portalerna. Vilket är lite ballt. Här är en fiskgubbe! Skulle jag dansa med den eller? Ja. Nej, vet du vad jag försökte göra nu? Jag är fan dum i huvudet. Slash dance tänkte jag skriva. Åh, herregud. Jag spelar för mycket WoW, det är det. Ja. Herregud, slash dance. Hör du WoW, Jocke? Ja, visst. Och här är en slash, eller vad heter det, slushy. Var du inte här nere? Jo, men jag var lite stressad. Just det, för jag måste till Lonely Lodge också. Ja. Ja, det kommer inte du hinna, kan jag ta dem. Jo, jag får ta lite damage bara. Ja, det funkar. Men för du har clay pigeons där också. Ja, men de behöver inte jag nu ta nu. Men jag sticker till Lonely Lodge då. Ja, gör det. Så, där fick jag den. Nej, det var någon annan. Is it different? Där fick jag den. Sweet. Ja, precis. Man ska in i 4 olika, tror jag. Ja, nu skulle jag egentligen behöva ta de här lerduvorna. Ja. Men jag skiter i den. Nu tog någon våran portal där i... Nej. Åh, oh, ditt liv, yo! Ramlade du precis? Försökte du flyga precis? Försökte du precis flyga? Kanske! Jag kommer dö av stormen. Man kan ju inte flyga nu, min vän. Nej, tack. Jag märkte det. Jag får offra mig för det här. Den stora questdagen. Jag tror aldrig Jag kommer inte hinna in. Jag dör innan jag kommer till retail. Nej, jag hann. Ah, nu är jag död. Då lämnar jag dig där. I'm dead. Så. Jävla illa. Tror du jag hinner hämta dig? Nej, det är inte en suck. Jo då, vi fixar detta. Ja, men jag ska ju hinna ut härifrån också. Ja, men... Ja. Kolla kartan! Vi kan se. Annars så börjar vi om, för vi har ändå rätt mycket andra challenges att göra idag. Ja, men ser du hur långt det är till nästa ring? Ja, men vi kanske kan hitta en... något annat. Jag tror inte det. Har vi ice traps så kan vi glida in. Kom nu. Jag hade 3 som jag kastade. Ja, men nice. Japp. Sån är jag. Herre... Ja, nu kollar du kartan. Gud! Ja. Ja. Mm. Jag kommer inte hinna in. Jag har 18 HP nu. Ja, men gå inte ifrån mig då.
Men du vill... jag går så nära som möjligt, så raka vägen som möjligt här. För att vi kan, jag kan, om jag hinner dra upp dig, så hinner så du dra upp mig en gång. Ja, det är 30 hopp. Jag kommer åka ner nu. 2-1. Så, för det tar 10 sekunder att reviva och jag har 20 HP, så att jag kommer åka ner om 10 sekunder efter detta. Ah, okej. Okay. Vi är ju jättenära nu alltså. Ja. Men sen har vi 50 sekunder att hinna tvärs över kartan till nästa. 3, jag kommer inte åka ner. Så, ska jag åka ner så jag får 30 HP? Ja. vi kommer inte klara oss med stormen. Nej, jag vet. Men det blir fortfarande ett roligt avsnitt, för att vi har aldrig gjort ett sånt här där vi bara gör olika challenges och dör. Oj. Nu skjuts det. Ja, skit i dem. Vi springer inåt. Ja, fuck it, vi attackerar och så kan vi börja om istället. Ja, för att de är ju rakt däråt vi ska. Ja, det är sant. De är ju rakt däråt vi ska. Och det är gud vad loot det var här. Det är bandage där. Är det då? Åh gud vad loot! Det är folk här. Någonstans. Ja, det är... Nej, nu kommer ju stormen igen. Ta så mycket! Där är de, jag ser dem! Gör du? Ja. Åh, han är låg här. Ja. En är nere. Två är nere. Okej. Okay. Mannen! Ja. Mannen! Han har en jump pad! Har han? Ja! Kom här! Men, tog du bandage eller? Ja! Jag har lite bandage. Ta de här med då. Ligger det här. Nu sticker vi. Ja, gott folk. Vi lämnar det med asmycket prylar och material, men det är okej. Okay. vänta. Vi sticker högre upp. Kom. Jag dör ju. Jaha, men säg det då. Jag har 11 HP. Nej, inte stick då. Too late. Ja, jag hann ut. Jag tänkte att du skulle bandagera först. Jaha, ja, I did not. Jag fick en med pistolen och det var ju en mission. Var det? Ja. Det var det. Jag fick ingen mission. Jag fick ingen med mission. Nej, men det var väl kul för mig. Ja, det var skoj för dig. Kul kille. Jag klarade en weekly. Ja. Jävla svar. Ja. Eller klara, man skulle döda 2 stycken. Men det var... Det var som revolver eller AK. Jaha. Lite udda. Nej, alltså jag springer ju. Jag pinnar ju på här så att säga. Ja, jo, det gör du. Vi ska vara vid 4 named locations. Vi har varit vid 3 tror jag. Åh gud, vad snabbt det går nu. Mannen här, ta lite bandage. Jag har fan ingen plats, så måste jag kasta ut någonting. Nej, men stå i stormen nu. Kom, stanna. Stå i stormen och hila. Jag hinner inte. Du är bedrövlig. Men jag hade 6 HP! Vad skulle jag göra? Ja, men... Snabbare. Ja, men vadå snabbare? Ja, men snabbare. Men det går inte fortare. Så, hila upp det lite nu så pinnar vi in. Ja. Och här är ju kista ju. Det kan ju garanterat ligga en slush till mig. Ja. Eller en chugg. Det är möjligt. Åh, fan. Vi ska ju vara vid 4 named locations, tror jag det var, va? Men det här är ju named. Varför kommer det inte upp något? Därför att... Ja, nej, du, det är en bra fråga. Det vet inte du. Ja, det var ingenting där. Ja. Varför liksom... Åh, här är mer bandage. Här? Minis! Ja, det är inte minis vi behöver just nu, kan jag säga. Nej, men jag tog dem. Ja. Jag har 7 bandage. Jag har 0. Jag har nog aldrig tagit så här mycket skada av stormen, tror jag. Nej, men det är de nya reglerna nu. behöver du bandage? Ja. Här, kom in till mig. Fast det... Kom in till mig. Herregud. Vad är du? Nej, vad gör du? Herregud. Ja, men jag hittar det inte. Jag har inte tid att hålla på och fjanta med Edith. Nej, det är verkligen... Jag vill bara dra... Ja, det är verkligen fjant. Ja, för mig tar det alldeles för lång tid, så det är inte värt det. Vi måste gitta. Tack. Det går 10 gånger fortare att bara ha sönder skiten. Varför fick vi inte någonting för den här? Jag vet inte. Eller har vi fått den redan? Nej, 4 named locations var det och jag har bara varit vid
3. Då måste vi. Där är folk. Sydväst på berget. Men fan, då sticker jag till plätsen. Kom. Får vi en named location då? Ja, det heter ju plätsen. Nej, men jag menar, får vi den questen då? Jag hoppas det. Om vi har varit vid 3. Jag har varit vid Retail, Lonely och... Vad mer? Forresten. Ja, Wailing, ja. Uh-oh. Ah, ja, där de var de var väst någonstans. Skjut inte på mig nu, snälla. Skjut inte på mig nu. Och hoppa inte ner för berget nu, då, snälla. Nej. Jag försöker låta bli. Ja. Oh. Ja, det låg ju en sniper där borta, men jag offrar ju den för bandage, tror jag. Ja, om det var en bolt så tog jag den. Ja, det var en bolt. Ja, I took it. Nu har jag liksom ingen plats på den platsen där, så att nu hade jag väl haft en bolt, så att säga. Ja. Kan vi snälla få pleasant grejen här nu innan vi blir nedskjutna av någon med sniper någonstans? Det hade varit väldigt snällt. Det händer ingenting. Men vänta nu. Men... Har vi fått den då? Men vi har ju inte ens varit vid 4 locations. Kolla ifall vi har fått den. Ja, jag kollar. Jag jolar lite här. Jo. Jag har varit vid 6 stycken tidigare. Va? Vänta, ja. Jag får kolla. Challenges. Jaha! Men vi har inte fått det för matchen inte slut. Just det. Men hallå! Öppnar du precis upp? Du är god i huvudet, du. Ja, men det är stolt med dig här. Ja, men det var lite snopet att det var lite snopet att du var där inne när jag tog bort väggen faktiskt. Jag visste inte att du var där. Fan, det är inte många kvar. Nej, det var ju inte riktigt det här som var tanken. Det blev ju helt plötsligt stressigt avsnitt ändå nu. Ja. Där uppe är de på portaforten där, ser du det? De bråkar. De stökar där borta till höger. Där. Fasen, han tog han vägen. Han bara hoppade iväg. Hade du en bolt, eller? Jag har en bolt, ja. I do. Vi hann ju nästan inte få upp något material heller utav de som vi dödade. För vi var ju tvungna att gitta fort som fanken. Ja, jag har typ inga alls. Faktiskt. Nej. Undrar om man kan spränga ner det här portafortet. Med handgranater? Ja. Har du seriöst handgranater bara? Ja, 3 stycken. Ja, det får du inte. Nej, men jag tänkte på det som står ovanför portafortet. Jaha, men jag tror de hoppar ner därifrån. Jaha. Faktiskt. Ja, där är de, jag ser dem. Ja, gör det. De är på väg bort southwest. De är bakom portafortet nu, ser du dem? 2 pers som står och apar. Nej, som kängrusar. Vi är inte i cirkeln, vi behöver komma in i cirkeln. Ja. Eller fan, vi kan dra ett skott om vi känner för det. Men mannen, nu. Hej då! Nej, fan. Nej! Jag träffade han 2 gånger. Ja, där. En är taggad 110. Fan, att han klarar sig det där. Inte bra. Tog de ingen fall damage? Nej, inte ett skit faktiskt. Ja, men vad fan? Udda. Det är lagg. Jag sköt han, så tog det typ 3 sekunder innan den regga. Ja. En är knockad. En är... Du dödade han? Okej. Ja. Vänta nu, varför har jag snätten? Ah, över! Jag tyckte du sa att de hade hoppat ner därifrån. Ja, jag såg någon som hoppade ner. Då kanske alla var där då. Åh, de tar i skadestormen nu. Vart är de då? De bygger sig där ute. Hej då! Haha! Åh, herregud. Du, väntar nu. Vi är i stormen. Eller cirkeln. Ja. Aj, som fan! Du, den där kändes det. Ja. Han står uppe på berget. Jag ser han inte. Det ligger medkit på mig. Ja. Om du kan ta hit den så hade det varit nice. Ja, då måste jag droppa något. Ja, droppa vad fan du vill. De bildfightar den nämligen, där uppe. Alltså, gör de? Ja. Ja, då droppar jag minus då. Gör det. Ja, men herregud, snälla! Så. De byggfightar där uppe. Här, ta den här då. Ta den. Det ligger bolt här nu. Jag hittar en till.
Sweet. Är det kvar någon i det här metallgrejen? Jag vet inte, jag tror han gittar upp den. Okej. Okay. Mannen, vem var det som skjuter? Jag sköter uppe. Ah. Mot dem där uppe. Ja. Jag stör mig lite på att jag inte vet om det är någon i metallen eller inte. Jag tror att det eventuellt är det. En kanske. Nu kommer stormen, så beredd nu. Ja. En är taggad. Granatkastare hör jag. Taggad. En är död. En är taggad. Taggad. Vänta, nu är han där. Ja, han är där. Han är där. Nej, men snälla någon. Han är på ovanvåningen. Ovanvåningen. Fy fan. Och du som var beredd på att ge upp där när vi inte kom ut från stormen. Ja, då gav jag nästan upp. Ah. Vad fick vi göra idag? Vi fick göra en massa challenges. Vi fick massa kills. Hur många kills blev det på dig? 7 totalt. Fick du 7 kills totalt? Nej. Vi fick 7 kills totalt. Vi kom ut från stormen. Vi överlevde. Vi fick testa den nya. Vi fick avsluta den här matchen med det nya vapnet. Det var en bra dag. Det var en jävligt bra match faktiskt. Gott folk, glöm inte att lämna fet tumme upp, kommentera, prenumerera, kika in morgondagens avsnitt, så ses vi där. Ja. Ha det bra. Hej då. Hej då.